43 17 eller 53 14, då ett föremål avbildas i skala 1 och 4, 1 till 4. Okej. Så bilden där igen. Och verkligheten 1 till 4. Så. Av föremålet är bilden av föremålet 5 cm hög. Så här är det 5 cm. Vilken blir bildens höjd då skalan är 3, 1. Så vi måste först, som sagt, börja med den här. Och sen har vi en annan skala. Det blir 3 och 1. Okej. Okay. Och då, vad blir det? Bildens höjd. Så har vi i här. Okej. Okay. Det här blir x också. Då har vi x dividerat med 4 är lika med 5 dividerat med 1. Så har vi gånger 4 där, gånger 4. Så har vi x är lika med 20 centimeter där, centimeter. Så den här är 20 centimeter. Så har vi y dividerat med 3 är lika med x dividerat med 1. Så multiplicerar med 3, multiplicerar med 3. Så har vi 1 där, y är lika med 20 multiplicerat med 3. Då har vi centimeter, så har vi 60 centimeter.